Jag tänkte jag skulle läsa en liten saga för er nu. Det är nämligen så att när vi är ute på de här himla stora turneringarna med damorkestern och Arne så, så brukar de alltid säga till mig säga, Kurt! Ja vad är det små säger jag. Kan inte du läsa den där himla roliga sagan som du läser för oss varje kväll. Jo vi ska göra det små säger jag. Gå, gå och lägg er och tvätta av er och klä på er och klä av er och så, så kommer Kurt sedan när ni är färdiga. Det är en saga som min mormor läste för mig när jag var liten. Och så här låter den. Det var en gång en liten gris som skulle gå till sin mormor med saft. Grisen hade långt, vackert, rött hår och skor av glas och var den sötaste lilla gris man kunde se. Skogen som grisen skulle gå igenom var vild och farlig och föll av arga myrflockar och giftiga sniglar. Så den lilla röda grisen var ganska rädd. Men då träffade grisen de sju bockarna Bruse och den stora stygga Snövit som borde i ett pepparkakshus i skogen. Hej lilla gris! sa Snövit med ett elakt leende. Vart är du på väg? Och var har du i igen. Saft till mormor. Sa den långhåriga grisen glatt. Men vad bra, sa Snövit. Om vi får dela på din saft så kan du få lite pepparkakor av oss. Just det, skrek de sju bockarna brus och och knaprade på varsin sin gris. Nej, nej, nej. Pep den lilla röda goa grisen. Jag måste gå till mormor med saften för annars blir det alldeles galet. Precis när grisen sa det så växte näsan på grisen med 18 centimeter. Nu ljuger du, sa Snövit vänligt och de sju bockarna bruset skrattade så de fes. Nej, skrek den lilla långnästa grisen, det gör jag visst inte. Och vips så växte näsan ytterligare med 23 centimeter. Du börjar se ut som en tapir så den tokiga bocken Toker och dansade runt den stackars griskultingen. Det gör jag då verkligen inte alls, ilade grisen. Och då växte näsan ytterligare några bitar till. Så fortsatte Snövit och bockarna att lura det lilla svinet att narras. Och till slut var näsan så lång att grisen var ända uppe på månen. Fast början på näsan, ja den var kvar på jorden. Då skrattade mångubben så han sprack och den lilla söta goa grisen ramlade ner och slog ihjäl sig. Ja, Det ser ni hur det kan gå om man inte talar sanning. Och undrar ni kanske om mormor fick någon saft? Ja, så ska jag berätta det en annan gång. Snipp, snapp, snut. Nu var sagan slut.